Because their key tactic is usually to just get people right out of the way, isn't it? Flip them right out of the arena. Yeah. Happens to be the same tactic as ours. Ah, but have you ever achieved it? Not yet. But, you know, there's a first time for everything. From Ipswich, seed number 1 and reigning champion, Chaos 2. Den kolsyredrivna eldsläckarkatapulten är ett av de kraftigaste vapen vi någonsin sett. Kostade bara 3 000 kronor att bygga. De använder gräsklipparmotorer för att köra den framåt. Hi, the Chaos 2 team. We've flipped our way to the semi-final. The robot's exactly the same as last year. Powerful flipper, good traction. We're last year's champions and we hope to do it again this year. From Romsey, seed number 7, Steg 2. De gick till semifinal förra säsongen som Stegosaurus. De har också en kolsyredriven katapult och en elmotor på 750 watt. Karossen är gjord i aluminium. Hi, I'm Rob. This is Pete. This is Danny. This is our robot, Steg 2. Received a little bit of damage getting as far as we've got. We're now through to the semis. We've had to make new polycarbonate top because it got a bit damaged, and our tail is being repaired at the moment as it got a little donk in it from Mortis, but hopefully it'll last to the final. Roboteers, stand by. Här har vi Chaos 2 med George Francis, Ian Swan och hans son Richard. Och Steg 2 med Rob Heisman. Och den skäggige mannen till höger och Dan plockar upp spakarna. 3, 2, 1. Där är de igång och det är 2 stycken enormt kraftiga flipprar som ska tävla mot varandra här. Och det är Chaos 2, den lilla mörka, mot Steg 2. Oj, en bra första attack där från Steg 2. Men vilken flipp från Chaos 2! Det är fruktansvärt. Och bägge använder samma typ av lufttryck när de skjuter iväg. De är identiska när det gäller flipparna alltså. Och duktiga förare alltså. Det här är enormt spännande. Kolla! Steg 2 där försöker. En bra möjlighet där från Steg 2, men det är Chaos 2 som har haft de bästa flipparna så här långt. Nya möjligheter där... Ja, titta! Oj! Bra rullning, det är det enda. Försök att få bort Chaos 2, försök. Men bra rullning. Kom igen, Steg 2! Men hur lätt som helst kommer Chaos 2 upp på rätt köl igen och här ger det tillbaka med besked. Men lika lätt kommer Steg 2 på rätt köl igen. Och Chaos 2 fortsätter att attackera. Kolla på den attacken med flippen där. Men han blir räddad av sin egen flipper där på sidekanten. Bra! Kom igen, Steg 2! Steg 2 rätt in i kontrollzonen där. Chant får en rejäl smäll. En riktig träff från Chant där på Steg 2. Steg 2 backar undan lite grann och Chaos 2 kommer med nya attacker. Jajamän, nästan en hel rullning och nu ligger den på sida Steg 2 och det är inte riktigt bra det. För då kan den inte använda sig av flippen för att komma rätt igen. Nej, nu ska vi se vad som händer. Han kommer säkert komma till rätta med att flippa till nu. Nej, du gör ju inte det! Steg 2 ligger på sidan, kommer inte rätt. In kommer husrobotarna, det är Sergeant Bash, det är Sir Killalot och det är Matilda. Här åker han från arenaflippen, en riktig resa där för Steg 2. Steg 2 har förlorat den här matchen och de regerande mästarna Chaos 2 går vidare. Steg 2 är alltså borta mot Chaos 2. Närmast har vi då Wheelie Big Cheese som tar sig an Tornado. On performance, this robot is one of the favourites for the title. You perform brilliantly in the heats, but you've made some changes. Yes, Why? its response was a bit slow before. There was a slight delay between telling it to start or stop and it actually doing it. Why was the delay in there in the first place? Well, there are wheelchair motor controllers in there, and people don't like their wheelchairs taking off like Formula One racing cars. So we've taken out the delay, and it should now perform like... Well, we know it performs like a Formula One racing car now. And this is more powerful than the flipper in the arena. Yes, definitely. The flipper just sort of rolls them over, and we chuck them 6 foot or so up in the air. And what do you think about your opposition, then? I don't think he can do much to us, but whether we can catch him and do anything to him is an awkward question. Well, I'm really looking forward to this one. Cheesy enough for you? Are we scared? Nah. I think they're pretty awesome, this opposition, because we've seen them in the heat, and they really have got a phenomenal flip. We don't really think they should have won their last battle. It was a judge's decision, and we were among that part of the crowd that didn't really think it should have gone to them. Controversial. So you're going to be showing them what for, are you? Well,
In actual fact, we think their opponent was better, so we're less scared of them than we would have been of their opponent with suicidal tendencies. Oh, right. So you're pleased you're not up against them, at least? Yes, Start. yes. Well, you've got an awesome robot. Dave here is the Storm Chaser. You might remember from the heats. He's scared of nothing. Not even the wheelie big cheese. You can pull a Land Rover, can you not? Yep. And there's a spike in here that will come at you and have had you before you even saw it coming. From Huntington, Tornado. Mycket kraftfull robot med låg utväxling och en tryckluftsdriven murbräcka. Den kommer från ett löpande band för högtalartillverkning. Den här är gjord i svetsat stål och kolfiber. Hi, I'm Andrew, this is Dave, this is Brian. We are Team Tornado, and this is our robot Tornado. To get here, we beat Caterpillar, Berserk 2 and Gemini. At the end of the heats, we had a little problem with our drive system, but it's all fixed now, and we are ready to go. From Langport in Somerset, the number 15 seed, Wheelie Big Cheese. Vilken schweizerost baby. Det vapnet kan skicka 800 kilo i luften. Hjulen har spikar från golfskor. Hello, I'm Roger, that's Paul, and that's John. This is our robot, Wheelie Big Cheese. Toughest robot on the block. All built out of titanium. It's virtually indestructible. Since the last heats, we've improved its handling somewhat by taking out the delay in the controls, and we've now got the GT version, ready to take on anything. Roboteers, stand by. Tornado med Andrew Marchant vid spakarna i mitten, David Gamble till höger och Brian Moss till vänster. Sen har vi Wheelie Big Cheese, Roger Plant. Den är skäggig ingenjör bakom spakarna. 3, 2, 1, activate. Och då är det full fart och matchen är igång och det är väldigt olika robotar de här två. Ja, det är en med en enorm flipper och så en som har enorm kraft alltså. Jag säger, akta dig för flippen där, Tornado. Du kan flyga, kan jag säga. Tornado försöker komma till ett bra läge och få in en riktigt träff. Oj! Kan du snacka flipper? Vilken flipp från Wheelie Big Cheese. Där måste ju något ha gått sönder, eller? Vi ska se om Tornado överlever den där. Han får sig en till resa där. Riktigt med stryk får han direkt i den här matchen. Wheelie Big Cheese, vilka flipper han har. Ja, det är fruktansvärt. Jag skulle inte vilja stå på den där. Jag tror inte Matilda heller vill det. Oj, och det är en stor mun som öppnar sig. Det är som min gamla rektor. Han försöker verkligen där. Wheelie Big Cheese och få iväg Tornado ordentligt. Tornado som har lärt sin läxa nu och håller köna medan Wheelie Big Cheese... Ja, men titta däcket! Däcket har gått sönder på Wheelie Big Cheese. Oj. Däcket har lossnat på Wheelie Big Cheese när den var inne hos Matilda där. Nu ska vi se om den överlever det här. Tornado tar förstås chansen att attackera ordentligt. Och det gör den också. Kör med Wheelie Big Cheese bort mot arenaväg. Kommer inte ända fram. Ska vi se det här då? Ja, han försöker attackera igen upp mot arenavägen här. Tornado som har sin egen fanclub på hugget förstås. Här ser vi att det är vänstra hjulet på Wheelie Big Cheese är totalt sönderkört. Och här är de över flamgropen. Ja, de kommer förbi där. Lågorna slår upp lite grann. Wheelie Big Cheese har väldiga problem just nu. Kan Tornado utnyttja den här situationen? Jag tror det. Ja, ingen riktig flipp där från Wheelie Big Cheese. Ja, jag tror att ostens framtid är förstört tack vare däcket om man ska vara ärlig. Ja, det sitter verkligen på sniskan där, men den rör sig fortfarande i alla fall. Och frågan är om Tornado klarar det här. Nej, jag tror att den har pajat på ena sidan. Klockan räknar ner nu. Och det är bara en sida på Tornado som funkar, men den rör sig i alla fall. Klockan tickar ner och det här kommer att gå till domarna. Well, very close, very tight. I wouldn't like to call it. It's down to our judges. Som bedömer kontrollstil, aggressivitet och skada. Wheelie Big Cheese var verkligen aggressiv, speciellt i början. Men sen var den in hos Matilda och röjde runt där. Det var då som hjulet gick sönder. Man undrar om det var i stridens avgörande stund där. Det var i alla fall väldigt nära och Tornado försökte bli mer och mer aggressiv mot slutet. Vem vinner? Jag vet inte. Well, guys, it's decision time. The judges have made a decision. They've been looking at style, control, damage and aggression. And the wheels have come off the cheese. His challenge to go for Tornado! Roger and team, what happened to that wheel of yours? The weld broke. How'd you get around something like that?
We'll have to learn how to weld titanium a little bit better than we're doing at the moment. It's very difficult material to weld. And not a lot of people do it, do they? Very few people at all, so we're doing all right. So if anyone knows how to do that and could help Roger, perhaps they could contact him. Otherwise, you're going to be doing a lot of travelling before the next wars, aren't you? No, I'll find out how to do that in my little workshop at home down in Somerset. All right. We can weld most things in Somerset. Excellent news. The Tornado team, fantastic against Wheelie Big Cheese. You did a splendid job, wasn't it? It was. Now, what's happening here? What is Steg 2 doing on your bench? We've had a motor burnout, and Steg 2 very graciously donated one of their motors, which is wonderful of them, so we're going to be able to compete in the next battle. Yeah, it's not all war, is it? Steg 2. Well done, guys. And are you going to be ready? We hope so. Fingers crossed. We haven't got long. I'll leave them to it. Cheers. Arbetet fortsätter i depån för Tornado som dock tog sig vidare mot Wheelie Big Cheese. Nästa match står mellan Thermidor 2 och Pussycat. Pussycat have made it through. They've got 9 lives left. They did very, very well in the heats. Now, this works according to Newton's second law, apparently, which is what? Every action has an equal and opposite reaction. And how does that apply to the robot? What that means for Pussycat is that when the wheel turns to drive Pussycat forwards, the robot tries to turn in the opposite direction. And that's how when we're lying down, we can flip ourselves back up. It's very impressive. And this here is the self-confessed best driver on Robot Wars. You did well so far. Let's meet the opposition. The blade on top of your opposition travels at just 3,000 RPM. That's quite fast. These look pretty tasty. What are they made of? It's a sponge and the wheels are from a Mini Metro. Ah, okay. Nice and grippy. Where'd you get those from then? Did you nick them? No, they were given to us. And we've talked about these pincers before. We think they're just for show. They are really just for show, yeah. So. Not very impressive. So what's the key strength of your robot? The key strength is the flipper. It can lift about a ton, which is about a Land Rover. That'll do, won't yeah. it? That'll do if the driving's good enough. Powered by 2 Bosch 750s. How did you win the heat? I think it was pure luck. I think they're going to need it. From Gloucester, seed number 19, Pussycat. Det här är laget som är med för 4:e gången. Den roterande klingan man har som vapen kan innebära att kattsanden kommer att bestå av metallspån från motståndarnas söndertrasade ekipage. Hi, we're Team Cold Fusion. Today we're joined by Robin Herrick, our team captain. These are the guys we've taken out so far. We've taken a Razor, Reptilitron, Milliambug, and Robo Chicken. We're fighting Thermidor next. It'll make a nice change to have lobster. From Norwich, Thermidor 2. Den här roboten har 2 jätteklor och en flipper som vapen. Drivs av 2 stycken 750 watts industrimotorer. Karossen är gjord av aluminium. Hi, we're Team Lobster and this is our robot Thermidor 2. My name's David, this is Eli, this is Ian. It's got a top speed of 15 mile an hour. Our main weapon is our flipper. We've also got these powerful claws. Since the heat, we've had to strengthen this bracket, as you remember, they sort of either snapped off. Hopefully that won't happen again. Där har vi Pussycat med lagkaptenen Robin Herrick i mitten. Det är unge David Gribble som kör ekipaget. Thermidor 2. David Harding till höger, Ian Harvey som sköter spakarna. 3, 2, 1, activate. Här är de igång då, en riktig djurfight i hummen mot katten där. Och det är hummen, Thermidor 2, som ger sig på Pussycat till att börja med. Oj, vilken flipper han har! Alltså, han är i stor form nu, Thermidor. Kolla, han leker ju med katten. Ja, verkligen bollar med katten som liknar en kattunge här till att börja med i alla fall. Kanske visar en klon här om en liten stund. Han har ett fruktansvärt vapen där längst fram som kan göra rejäla skador. Men det är Thermidor 2 som flippar på. Ja, det är fruktansvärt vilken aggressivitet han har, Thermidor 2. Jag är så imponerad av den där flippen. Kom igen, skjutsa iväg den här katten. Mera flippar från Thermidor 2 och Pussycat har ju ännu så länge inte gjort någonting i form av någon attack. Här kör de dessutom på ref-bot. Ska se om vi kan få en ny flipp. Ja, visst kan vi det. Thermidor 2, vilken inledning på den här matchen. Ja, enormt spännande alltså. Det är giganternas kamp. El Gigantos Monumentale. Thermidor 2. Ja,
Ja, kanske har den tappat lite kraft där nu när vi har kommit en bit in. Vi ser att klorna börjar se lite skavda ut. Sitter lite på sniskan där. Och Pussycat kan komma tillbaka med den här fantastiska vapnet den har. Snurrar längst fram där. Kan orsaka en hel del skador på Thermidor 2. Thermidor som inte har flippat någonting på en stund. Nej, nu har något här. Jag tror Pussycat har fått in en klockren smäll. Där får hon in en smäll. Något har hänt med flippen alltså. Ja, den ser verkligen inte pigg ut, Thermidor 2. Den tar sig nätt och jämnt fram här på arenan och försöker väl göra sitt för att försvara sig mot Pussycat. Pussycat som har fått nya krafter nu efter den vansinniga öppningen från Thermidor 2. Ja, det är verkligen. Men det roliga med Pussycat, den går inte att ha sönder. Alltså skalet på den är fruktansvärt starkt. Ja, den fortsätter att jaga Thermidor 2. Vi ser att klockan går ner. Det kommer nog kanske bli domarna som får avgöra den här matchen, men det lutar väl åt Pussycat. Fast å andra sidan, Thermidor 2s inledning var ju grym. Den flippade ju Pussycat hur som helst. Det blir svårt för domarna. Well, that one's got to go to the judges, but let's have a look at some of the highlights of that amazing battle. Tänk på att domarna nu bedömer kontroll, stil, skada och aggressivitet. Thermidor 2 var verkligen aggressiva. Vilken inledning. Den kastade formligen Pussycat runt upp i luften. Men titta vad som här nu händer. Det är inte mycket kvar nu av Thermidor 2 som börjar se lite skamfilad ut. När Pussycats vapen blir för jobbigt. Well, the judges have made a decision. Remember, they're looking at style, control, damage and aggression. And in their wisdom, they've gone for Pussycats! Sorry, guys. Well, you started out really quite strongly. You were flipping them backwards and forwards, but you kind of slowly ground down and ran out of power. Yeah, we ran out of gas, and after that we were sitting duck or sitting lobster. Yeah, sitting lobster. I mean, you were kind of your flipper stopped working halfway through as well. Yeah, it's all gas powered. And that saw they've got, it's quite awesome, isn't it? It really cut you up towards the end. I think it has cut us up. It's cut you up quite badly, I think. A lot of running repairs there, I'm afraid. Yep. You'll come back and see us again, won't you? Yeah, we sure will. Ladies and gentlemen, let's hear it for Thermidor! Yeah! Well, you're not far away from the grand final, lads. You've just got to keep it up. You started off really slowly. Yeah. I mean, were you worried there at any stage? He's a good opponent. I must admit, I did underestimate it, and I wish I didn't now. You've still got all your 9 lives, though? They're the first guys to damage us. Really? Yeah. Yeah. Okay, well, go make some repairs and we'll see you in the next round. Ladies and gentlemen, let's hear it for the Pussycat team! That is one trash-looking lobster. Yeah, he's not well. Oh, look at the mini Metro wheels. Completely split there. What happened? Because you had that fight. We thought it was yours. Yeah, so did we. We just ran out of CO2 halfway through, and once we do that, that's all our weapons gone. So, Yeah, because the flipper wasn't working, was it? The claws don't work either. Still, you'll know for the next wars, more gas. More gas, yeah. More gas. It's a long fight. Okay. You need to be prepared. Right. Because failing to prepare is preparing to fail. Right, okay. Det tog han verkligen fasta på. Thermidor 2 är ute alltså och Pussycat går vidare. Pussycat som Micke har träffat. Nu ska vi kolla på en mycket elak sak. En klinga som har slagit sönder många saker. Vi snackar om Pussycat. Here's the Pussycat. Who is the constructor? I am. You're the constructor, yeah? And who is the driver? Me. You're the driver. Is it fun to drive this one? Yeah. This is awesome. Yeah, it's very different. When you flip the robot over, all the controls change. So backwards is forwards and forwards is backwards. Okay, then you must use your brain. Yeah. Yeah, you have one? No. Okay, you need a new driver. No. And how much does it cost to build this one? Is it cheap or expensive? Yeah, it depends. You can do it cheap, but this one costs about £3,000. 3,000? Det är 40 000 svenska kronor nästan. Om inte mer. Okay. What kind of engine do you have in it? We got two 750-watt Bosch motors. De har Bosch-motorer. They're from a drill or? I think they're from lawnmowers, German lawnmowers. Okay. So we get to fight the Germans as well again. Again? De har inte vunnit enda krig, tyskarna, som sagt. And how does it feel when you go into the stage and go up for a game? Are you nervous? Are you nervous?
Yeah, my stomach's turning inside out, but... Okay. Are you nervous? It's when you discover adrenaline's brown. Okay. Are you nervous? And what are your part in this one? I control the weapon. Yeah, I control the weapon. The weapon? Design that weapon, yeah. Kameraman, ner där, kolla vapnet noga här. Den här, det är fruktansvärd när den klappar till. När den kommer och går mot aluminium eller stål, det bara flyger grejen, det är inget snack. Jag blir lite svettig för den här är häftig så. Thank you, and good luck. Thank you. Pussycat. Ain't that a Tom Jones tune? It is, yeah. Can you sing it? No. I have a song voice. Yeah. Somewhere. Ja, de där verkar vara ett riktigt skönt lag. Ja, det är ett fantastiskt team. Och jag gillar just den här roboten med klingan där uppe. Kommer i vägen för då smäller det till. Och sen här farbrorn, han är som en liten hustomte. Går omkring och hjälper alla andra. Och mycket trevlig måste jag säga också. Sen den roboten, den kan ju köra åt flera olika håll. Den liksom är ju som en katt som har, typ 9 liv. Vi får se om Pussycat blir en av de 2 som nu tar sig vidare till finalen. Vi ses efter pausen. Stanna kvar. Nu har du chansen att vara Robot Wars gladiator. Skapa din egen robot på spel.tv4.se. Jag grillar kycklingar på gång kanske. Robotkampen, en stenhård tävling live på nätet. Köp delar, bygg ihop din robot och måla den precis hur du vill. Ja, där åker tredje däcket. Ner. Gå in idag och var med och tävla live mot andra spelare runt om i Sverige. Robotkampen på spel.tv4.se. Robot Wars är igång igen med den första semifinalen för säsongen och hittills har det varit riktigt starka fighter. Ja, man kan ju se på den här semifinalen att det är fruktansvärt hög kvalitet. Vet du om man kan se det? Har ingen aning, men du har ett bra svar antar jag. Det är mycket enkelt. Husrobotarna har inte varit ute och hjälpt till mycket utan det har de skött själva, de här utmanarrobotarna. Förstört sig själva. Då är det kvalitet. Jag tycker vi ger oss in i utslagningen igen. Metall mot metall. Strax dags då för den 4:e matchen i den första omgången. Firestorm 2 mot Dominator 2. It's the plasma nitride-coated titanium boys. Dominator 2 are back for more damage. This thing out-accelerator Paul's motorbike up to 20 miles an hour. It's very nippy. They've got about a ton and a half worth of pressure from that axe. And have you made any changes since the heats? Yes, we've changed the tyres, so we've got added grips, so we've got far more pushing power. We've reshaped the axe, ground it and polished it so it doesn't get stuck into competitors. And we've also moved one of the main control PCBs between the gearboxes, absolutely invulnerable there. Because that got spiked last time, didn't it? It nearly did, but we didn't want to risk it this time. Well, they'll need those changes because they're up against the 5th seed. And it is the Firestorm 2 boys. Hello now, there. this is a special robot because normally we have one motor per wheel, but not on your robot. Nope. We've got one big motor at the back for forwards and backwards, so it turns the differential in there like that. And then we've got 2 smaller motors down here for left and right, which turns the differential like that. So you've got a forwards and backwards motor and a sideways motor, which should give you more control. Yes. And you've also got 25 stones worth of self-righting flip at the back there. We do, yeah. Which your opposition don't have. No, they don't. We don't believe that they can self-right, but we haven't seen her in action yet, so, well, wait and see. This is going to be an interesting one, is it not? What's your message for the opposition? Run away. Exactly. From hunting, Dominator 2. 2 industrimotorer ger en toppfart på 32 kilometer i timmen och vapnet är en tryckluftsdriven yxa. Kommer de att dominera eller kvida? Welcome to Dominator. Previous battle, we put the axe through 101. In the tracks, all over his casing. We're looking forward to doing it again. Modifications, these tyres. Plenty of grip, plenty of pushing power. We're not only going to axe them, we're going to push them. From Durham, seed number 5, Firestorm. Förra säsongen kom de 3 i Robot Wars med en kolsyredriven katapultarm från en brandsläckare som kan slunga iväg motsvarande 160 kilo. Hiya, I'm Alex Mordew, I'm Graham Bourne, and this is Firestorm. Still a little battle weary from its previous fights, but we've still got our flipper and we've still got our speed, so we're ready to go on and win this. Roboteers, stand
stand by. Här har vi Dominator 2. Vid spakarna hittar vi Peter Halloway. Och sen Firestorm 2. Alex Mordew till höger och Graham Bone är den som är lite längre av de två. 3, 2, 1. Activate. Där är de igång och det ska bli intressant att se hur Firestorm 2 kan hantera Dominator 2. Firestorm med sin klassiska kilform där mot en lite annorlunda utseende på Dominator med en farlig spikhammare där. Ja, den är bra för han kan rätta upp sig själv. Ja, det är inte rätta upp det, men den är ju hög. Så att ja, Firestorm får köra under för att tippa honom helt enkelt. Vi ska se om Dominator 2 kan få till någon rejäl träff. Ja, visst kan han det. Vilken träff den får direkt där på Firestorm 2. Det där kan vara döden för den, att han kanske har träffat något där. Vi vet. Jag hoppas det. Han har i alla fall träffat flippen rejält. Och nu kämpar Firestorm 2 för att komma loss. Och det gör den där. Och det där kan kosta det där. Flippen kan bli trasig av den här behandlingen. Men här ger den i alla fall tillbaka. Firestorm 2 trycker till Dominator 2 som hamnar på sida igen. Då kan den flippa sig på rätt köl igen. Ja, Firestorm 2 passar på att attackera en extra gång. Extra, han hjälper honom upp där. Oj, där. Flippen funkar. Ja, det gör den i allra högsta grad. Men vilka träffar från Dominator 2 med den här spikyxan. Rejäla träffar där. Och nu sitter den i ett stadigt grepp, Firestorm 2. Dominator har övertaget som jag ser det just nu. Ja, han är mest aggressiv och nu sitter han fast där, Firestorm. Försöker att... Oj! Ja, nu rullar jag sig igen och här träffar Firestorm 2 med en rejäl påkörning. Här vänder han Dominator 2 och där står den ju rätt upp i vädret. Kan den då vända sig på rätt köl igen? Det handlar om att vara aggressiv. Domarna tittar på det om det skulle gå så långt. Mycket aggressivitet är det som gäller. Full kontroll också på spakarna från båda lagen och han försöker träffa den Dominator 2 men det hamnar mest på sidan om. En ny flip från Firestorm 2 vänder runt. Dominator 2 som ligger på sida igen där. Men han har förmåga att komma tillbaka på rätt köl. Oj, där sitter han ju fast. Kommer han loss? Kom igen Dominator! Riktigt inkörd mot arenaväggen och nu tickar klockan ner. Kommer det här också att gå till domarna? Jag tror det. Frågan är vem som kommer att vinna. Det blir stenhårt. Ja, han klarade sig precis där, Dominator 2, men domarna kommer alltså att få avgöra det här. Well, did Firestorm burn brightly or did Dominator dominate? It's up to our judges. Ja, de har fullt upp ikväll. Så här såg det ut. Firestorm 2 var den aggressivare utav de två robotarna till att börja med. Men sen kom Dominator 2 tillbaka med en riktig spikträff. Mitt i flippen. Flippen som försökte komma loss där. Men sen var det Firestorm 2 igen som vände runt Dominator ett flertal tillfällen. Jag tycker att Firestorm var den aggressivare utav de två. Chaps, the decision is through. It's the closest decision ever in the war. The judges have gone 2-1, and it's only by 1 point in favour of Dominator 2! Oh! Guys, you were the 5th seed. You were finalists in the last war. And you've gone out to an unseeded robot. How did you think it went yourselves? I thought it went pretty well. Do you think you'd stolen it? I thought we'd got through. It was very close, but I thought we might have just got it at the end there when we got them up against the barrier. You did seem to be the strongest robot a lot, but that one was terrier-like. It was very, very aggressive. And you flipped it, it flipped back. You flipped it, it flipped back. Are you going to come back next year? Yeah, we will do. Different robot, same robot? Same robot, just a bit better. A bit better. Cheers, guys. Don't be too upset. Not be upset. Let's hear it for Firestorm! Nor can we. Because we were at back while the judges were deciding, and you, Mr. Pessimistic, well, go, no, we've lost it, I can't see it, we've lost it. And you come through. Well, it was just... 2-1, 1 point in it. Yeah, it's good. It was a good fight. You're through to the next round, guys, but you know the robots get bigger and better and badder as you progress. Absolutely. And we've got some work to do now. You certainly have got some work to do. It's exciting, isn't it? Certainly is. Let's hear it for Dominator 2! Is that one of the points that they lost on? What do you think, team? Well, a little bit disappointed with the decision, but... Now, you've seen the judges' score marks, haven't you? What were the exact marks? It was 111 for us, 109 for them.
but we lost it on one judge by 1 point. Incredibly close. Yeah, when you but get to this stage in the competition, you've got to expect that, haven't you? Yeah. We lost it on damage. I mean, we've got holes all over the robot. There's all cosmetic stuff. The robot still works fine, so... Ours was still working fine at the end of the battle, but it was a bit knackered, but I think they've got it sorted for the next one. Oh, and you're pleased about that? He's pretending to be pleased about that. Det var en av de jämnaste matcher jag sett, men vi säger adjö till Firestone 2 och Dominator 2 är en av 4 ekipage som finns kvar. Men det är bara 2 som kan kvala in till den stora finalen. Vi har Pussycat mot Dominator 2, men allra först Chaos 2 mot Tornado. From Ipswich, seed number 1 and reigning champion, Chaos 2. Finns det någon som kan stoppa de regerande mästarna och George Francis vid spakarna? From Huntington, Tornado. Kan det bli de här grabbarna, tror jag? Andrew sköter spakarna, David Gamble och Brian Moss står vid hans sida. De har en alldeles egen fanclub också. Roboteers, stand by. 3, 2, 1. Matchen är igång och det blir otroligt spännande. Vem av dessa 2 kommer att gå till den stora finalen? Chaos 2 med sin kraftfulla flipper här försöker jaga Tornado. Här får han en riktig första träff. Det är bra Chaos 2, kom ut. Det är flipper, kom igen med flippen. Tornado kan ju bara köra på och försöka krossa. Ja, men den har å andra sidan en otrolig fart. Tornado kan orsaka en del skada med sina påkörningar, men det är ju Chaos 2 som har lekstuga verkligen. Ska du skicka Tornado ut från arenan till och med så här tidigt? Oj, den är utanför! Det är värsta jag sett! Vilken match av Chaos 2. Ja, han har gjort det igen, George Francis. Titta här när Chaos 2 bara leker med Tornado och med en kraftfull flipp skickar den ut från arenan. Totalt chanslös var Tornado i den här matchen. Chaos 2 till den stora finalen. The Tornado is blown off course. Chaos 2 go through. Did you think he was going to do that? Blow you out the arena like that? Oh, I wasn't particularly surprised by it, but at least it took someone like that to do it. Yeah. You've got really far. You must be pleased with your contribution so far. I'm very happy with it. What was your plan? How are you going to take that fight? What did you think you could do to beat... I mean, it's the reigning champ. It's just the usual of ram them and keep ramming them until they stop moving if we could. Well, that's been your tactic all the way through, really, just bludgeoning people to death, really. You know, pulverising them into submission. It's worked really well. But not this time, though. Great row with that Chaos 2. Yes. Have you enjoyed yourselves? A lot. You'll come back again, won't you? Oh, yes, we'll be back next year. Let's hear it for Team Tornado! That was amazing. Well, right, the only thing we could do is stop him. That's your speciality, isn't it? Flipping him out of the arena. Throw them. I thought he was going to be a bit heavy. I didn't think you were going to get him out, but you did it. They're all the same weight. I said to George, leave him there, he's dead, but he said, no, I'm going to have a go. Too much of a temptation. Because you could have just left him there on the side and just left him for 30 seconds. It was sort of aimed just over the fence, I just couldn't resist it. It was all set up for it, wasn't it? Well, I keep saying, you're very close to maintaining your title. Still some fights to come, though. Yep. Ladies and gentlemen, let's hear it for Chaos 2. Now that is why Chaos 2 is the reigning champion. Stackars Tornado. Chaos 2 går i alla fall vidare till den stora finalen. Och vem får de möta där? Pussycat eller Dominator 2? Well, he said it himself. He reckons he's the best driver on Robot Wars. We will wait and see. You're up against Dominator now. Trying to attack him from the rear. Yeah. Yeah, pull his power link out. That's the plasma nitride coated titanium boys you were talking about. I don't think so. I think that's steel because magnets don't stick to that stuff. Ooh. Ooh, there's a spy in the team. Well, I can't believe it's not plasma nitride coated titanium. I've said that so many times. But it don't go rusty either. All right, let's go and look at that rust heap he's talking about, shall we? Yeah. Team, your opponents have just called you a rust heap. What do we think about that, then? They've got some nice material to axe on their robot, haven't they? I think they have. You've got about 2 minutes. 2 minutes, oh, loads of time, then. All right, so we'll see you in the arena. Oh, yeah, we'll be there. Rust heap.
From Gloucester, seed number 19, Pussycat. Kommer Pussycat att vara som en liten gullig kattunge eller spärra ut klorna? From Huntington, Dominator 2. Kommer de att överleva ordkriget eller blir det de som skrattar sist? Roboteers, stand by. 3, 2, 1. Då är de igång och vem av dessa två robotar ska följa med Chaos 2 till den stora finalen? Pussycat eller Dominator 2? Pussycat börjar bäst här tycker jag. Med en rejäl attack där på Dominator även om han hamnar lite grann på sida. Det ska väl inte vara något större problem för när han hamnar på rätt köl igen då så att säga. Dominator 2 med sin yxa kan den verkligen få hål på Pussycat. Jag måste säga så här, han måste ha mycket mer tryck än Svanas. För att Pussycats skal är ju enormt starkt. Alltså han ska flippas ut, det finns inget annat. Och Pussycats taktik den är klar redan från början när den försöker komma åt hjulen på Dominator 2 som är kanske den svagaste länken då i Dominator 2s konstruktion. Här åker de i alla fall in i kontrollzonen mot Matilda och vilken fight på en gång här. Ja, exakt. Nu har de aktiverat Matilda, nu är hon med i leken. Och, men, alltså, som vi ser där, den här yxan har ingenting att säga till om. Men titta vilken inkörning där av Matilda, rätt in på Pussycat. Pussycat är lite trängd där inne i hörnet. Har nu kommit rätt igen. Kan den komma därifrån kontrollzonen? Visst kan den det. Den kör med en väldig fart därifrån och ska nu försöka sikta in sig på Dominator. Oh yeah, vilket träff! Bra! Nu börjar jag förstöra karossen lite. Ser du där? Nu har du förstört något. Det är bra. Kom igen, Pussycat! Det är verkligen farflisor och nu är den på däcket igen där. Ja visst, det är däcken som gäller för Pussycat mot Dominator 2. Kolla noga, han har fått loss karossen lite. Oj! Ja visst är karossen loss på Dominator 2. Här fortsätter det nu. Pussycat, vilken mangling utav Dominator 2. Ja, vad ska han göra? Du ser noga här. Där lyfter han karossen. Nu är väl Pussycat. Han har ju flera liv. Härligt. Visst har den det. Den har fått rejäla träffar här på Dominator 2. Klockan börjar ticka ner nu. Går det här till domarna så lutar det väl ändå åt Pussycat som har åsamkat mest skada. Karossen är till och med lös på Dominator 2. Men det blir alltså domarna som får avgöra det här. En mycket tät fight och Pussycat-laget tror de har vunnit medan de här killarna torkar svetten ur pannan. Så här såg det ut i alla fall. Dominator 2 i en attack mot Pussycat upp hos Matilda i kontrollzonen där. Det här var väl en av de få tillfällen som Pussycat var riktigt pressad. Sen såg det ut så här. Pussycat gjorde ordentligt med skada på Dominator 2. Och det är väl möjligen det som kan bli avgörande till Pussycats fördel. Well, the judges have made the decision. And based on damage and aggression, the cat still got the cream. They've gone for Pussycat! Guys, it was close again, but just on damage alone, they almost had your casing off, really, your shell off. And one of the judges commented, this is why the judges are not comedians, they said you've got to get your axe together. Apparently they don't believe that your axe has penetrated enough. No, we lost power in this battle for some reason. Don't know why. Gas leak, probably. You came so far, though. You got further than you'd expected, didn't you? Oh, yes. Certainly did. But then you really started hoping you were going to make the final. Yeah. Never mind, guys. You got through to the semis. A lot of robots didn't even do that. That's true. You'll come back next time, won't you? Absolutely. Let's hear it for Dominator 2! Yes! That blade on the front of your cat, that's not a Pussycat, that's a lion. It roars. It's phenomenal, isn't it? Oh, I mean, it would wreck the wheels. It almost had the robot out of its shell. They almost had us out of the ring. Yeah, They're a good opponent. It was a good fight. Two equally matched robots. It's one of the best fights I've seen in ages. It was a good fight. When you're through to the final, guys, you're through to the final. You could go all the way. Yes, you know. Are you excited? Definitely. Well, we'll see you in the grand final, Robot Wars. Let's hear it for Pussycat. We've chosen two of my favourites. I hope they were yours. Will they survive the final of Robot Wars? Bye-bye. Som vi sa i början av programmet så går det ju fort när man har kul och nu är det tyvärr redan slut. Ja, men vi har bara sett hälften av alla suveräna robotar hittills i semifinalfältet. Förutom Pussycat och Chaos 2 så finns det 2 till som ska gå vidare till den stora, enorma finalen. Nästa vecka får ni se vilka 2 det blir. Missa inte Robot Wars då. Det blir otroligt spännande. Det kan vi lova. God afton.
vår andra stora semifinal får vi möta Stinger, Mousetrap, Spawn of Scutter, Panic Attack, Hypnodisc, Splinter, Wild Thing och Exterminator 2. Vill du bygga en egen... Vattenlandet